Tjena Malle, Mikael här. Jag tänkte bara fråga, om du hör det här meddelandet, kan du ringa mig då? Jag är jättesnäll. Jag tänkte fråga dig, det här filmklippet som vi spelade in när vi var ungefär pyttesmå nästan. Du vet när vi satt, när vi, du och jag och Jimmy satt i en soffa och skulle fåna oss lite när vi gjorde Airwolf. Till exempel när vi gick i sjuan och du gick i femman eller något sånt där. Tror du att många skulle känna igen dig med det klippet? För jag är lite sugen på att rivstarta Mikaels värld med just någonting som vi gjorde från förr, att man bygger upp en viss stege och sen lägger in nyare klipp i den här YouTube-kanalen. Och så kommer det finnas en text som jag har gjort som jag kommer låta en annan sjunga och komponera och sånt där. Så att jag kommer göra den här texten. Jag tänkte får jag ditt tillstånd på att använda den här videon? För jag har vissa favoriter där ur som man skulle kunna ta till. Vi hörs. Förlåt om jag ringer så jävla sent. Vi hörs, grabben. Hej. Hej, Robertson. Sådär, nu ska jag hämta en choklad.